Ta den där borta. Och du ska... Välkommen tillbaka. Och då är det så här att du ska få en sista chans att ändra dig om du vill. Och vi kommer att göra valet lättare än någonsin. 50-50 alltså. Så då frågar vi dig för absolut sista gången ikväll. Vill du stå kvar på orgel där du troget har stått hela kvällen? Eller vill du byta till postbil i sista sekund? Valet är ditt. Nej, jag står kvar. Ja! Mina damer och herrar, kvällens val är orgel. Bland det första som hände här ikväll, det var att du kom upp på scenen och du fick det här kuvertet som du signerade och som du sen har haft hos dig hela kvällen. Vilket innebär att du har haft uppsikt, 100% kontroll över kuvertet, korrekt? Ja. En av de första sakerna som hände här sen var att du fick välja en av 7 till synes slumpmässiga bilder. Kan du vända upp dem, Jonas, så vi ser vad du hade att välja på från början. Det är viktigt, viktigt. Du kunde alltså valt en postbil, stekla, telefon, bibel, isglass eller för den sakens skull lingon. Men Anders, du ville absolut ha orgel, eller hur? Och 3000 kronor stod på spel, då oddsen på din sida 6 av 7, 85,7% chans. Och det enda du behövde göra för att vinna, det var att inte välja samma bild som vi hade placerat i det signerade kuvertet. Tack för att du var med och spelade. Tack. 85,7% chans till vinst. Ändå så behåller vi pengarna. Slump? Skulle inte tro det. Vi har påverkat dig att välja orgel från allra första stund. Nu ska vi göra någonting som vi normalt aldrig gör. Vi tänker berätta hur det gick till. Rulla bandet. Här ser vi alltså Anders när han anländer till salongen i föredömlig tid. Vi har alltså smygfilmat dig innan föreställningen började. Vi ber om ursäkt för det. Samtidigt Anders, du har köpt biljetter till en föreställning som heter Stalker. Känner du igen musiken? Ja. The Doors, Light My Fire. Världens kanske bästa oil-låt där oil-solot sätter sig direkt på hjärnan. Alltså vi gör ju det. Vi spelade den här idag i salongen för dig. Samtidigt som du var uppe på scenen att bli fotograferad till anslagstavlan. Kommer du ihåg Anton som hjälpte dig med foton? Han hade en massa pins på sig. Jag vet inte om du la märke till den lilla pinnen. Du daterar alltså bilden redan här. Föreställningen börjar och som av en slump så väljer Peter ut just dig, Anders, att komma upp hit på scenen. Vi introducerar de 7 bilderna som vi säger slumpvis utvalda. Ingenting är någonsin en slump. Vi introducerar bilderna och vi vet att det bästa sättet att få en person att välja en bild, ja, men det är att gömma den i mängden. Gör den så neutral som möjligt, varken placera den misstänkt först, i mitten eller sist. Alla de andra bilderna har vi antingen kommenterat, gett en accentfärg eller en emotionell betydelse som bibel eller retroglass. Ja, men lyssna! Först och främst en postbil, ojen, stekla eller snickabiff för att vara korrekt. Vad känner du för insekter? Bara checka. Telefon, bibel, isglass och lingon som ju alla gillar. Så var inte så förutsägbar. Orgel bara flyger under radarn. Inte kan de ha placerat den tråkigaste av alla tråkiga bilder i kuvertet. Jo då! Men sen när du väl har gjort ditt val, då måste vi ju se till att du står kvar genom hela föreställningen och inte ändra dig.
Ska vi ta och kolla på det? Ja, det gjorde vi då genom världshistoriens snabbaste NLP-programmering. Titta. Anders, viktigt, stå kvar. Ska vi ta det igen? Eller så låter det. Anders, viktigt, stå kvar. Ja, där satt den. Anders, du hade inget val. Tack för att du var med och spelade. Tack. Men all information vi lämnar ifrån oss används för att då påverka eller förutsäga vad vi ska göra och tycka. När Google via anonyma algoritmer följer allt vi gör och vi sedan länge slutat bry oss. Och känslan plötsligt infinner sig. Tänk om Google bara följer mig. Nej, vad sjukt. Anders, du var först upp på scen idag. Och du är sist kvar. Börja bilden plana. Börjar du se helheten? Ser du mönsterna? Det är för att allting handlar om dig. Ska vi göra det ännu tydligare? Ja, men titta här, du har haft det framför ögonen hela tiden. Här, titta, alla tidningsartiklar vi har satt upp. Här, här, ser du? Anders. Va? Slump? Skulle inte tro det! Vad heter du efternamn? Asplund. Förlåt? Asplund. Asplund, inte vanligaste efternamnet. Utan Asplund. Nej, men Asplund, det är du! Framför ögonen hela tiden. Anders, hur gammal är du? Vilket år är du född? 76. 76, precis som oss. 76, ja. 1976. Vilken månad 1976 föddes du? I maj. I maj? Ja. I maj. Och exakt vilket datum i maj 1976 föddes du, Anders? 19. 19 maj 1976. Jag har haft det framför ögonen hela tiden. Det är skrämmande. Var bor du någonstans? I Norrtälje. I Norrtälje. Så av en händelse så har vi en karta här över Norrtälje. Inte hela Norrtälje naturligtvis, det vore ju sjukt. Utan bara liksom några kvarter. Vilken adress bor du på i Norrtälje? Envägsvägen. Envägsvägen och nummer? 8C. Inringat på gatan. Envägsvägen. 8C. Anders, det kändes som 7 val. Det kändes som 7 möjligheter. Men i praktiken så hade du bara en. Anders, ikväll har vi ståkat dig. Det finns lite dator kvar i Stockholm. Ska vi ses i baren eller?